Jag sitter i Saltholmen och softar. Det är riktigt fint ute idag. Där borta går färjorna. Och här har ni mig. Jag sitter här och softar. Jag tänkte ta en liten bira och sen ska jag åka in till stan igen. Hoppas alla har det bra och att ni trivs med livet och allt sånt. Jag trivs rätt gött här. Jag sitter och sparkar som ett litet barn med benen. Ja. Idag ska jag på Al-Anon. Imorgon ska jag på personalmöte. Sen är det helgen. Midsommar i Slottsskogen. Gött ska det bli. Riktigt gött. Med Björn och Patrik och Paula och lite folk så. Och sen är det strax dags för att lyfta till Paris. Jag tänkte ställa mig vid Stena terminalen och lyfta med någon långtradare där, kanske till Tyskland eller Danmark. Ja. Här kommer en båt. Åkandes. Det var allt från kajen i Saltholmen. Ha det gött!